Ja, jag har varit med ganska länge i Vargfrågan. Jag var praktikant på början på 80-talet. Och som då praktikant på Jaktvårdsförbundet i Värmland, som det hette på den tiden, så var jag med på det allra första vargmötet den 15 mars 1983 i Sysslebäck. Då fanns det två vargar i Sverige. Och då var det Naturvårdsverket vid det mötet på en fråga från journalisterna att när vi har 10 vargar, då ska vi börja jaga. Riktigt så har det inte blivit. Det har avgetts väldigt många löften när vi har 10 par, heter det sen, 10 föryngringar, 200 vargar, 210 vargar. En gång i tiden när jag valde det här yrket så gjorde jag det för att jag tycker om viltförvaltning, jag tycker om djur och natur, men tyvärr har jag hamnat allt mer i ett juridiskt träsk. Alltså för mig själv och för alla andra som jagar med lös hund så är ju vargen ett jätteproblem. Det förstör hela jaktglädjen.